Jag kommer hit ganska mycket bara för att umgås med mina kompisar. Alla har ett plats att sitta och plugga eller göra något annat aktivitet. Och det är ett café och det är fin inredning. Och det är bara en sån miljö som man aldrig har, eller jag har aldrig stött på tidigare. Vi har ju fått tid på oss att kunna lansera den här platsen som en trygg plats. Och då är det många unga som har valt att upptäcka platsen för de har pratat väl om oss. Och det är den bästa reklamen vi kan få. Det är bara så tryggt för ungdomar. Vi har en egen plats för en gångs skull. Liksom. En mötesplats för oss. Det är helt fantastiskt. Där de känner sig välkomna, där de känner sig sedda och där de kan bedriva sina fritidsaktiviteter på ett sätt som de själva önskar. Välkommen till Esplanad!